Välkomna allihopa till Entreprenörskapsforum och till ett seminarium som ska handla om det nya utanförskapet som det beskrivs och debatteras i en nyutkommen bok författad av Johan Eklund och Johan P. Larsson. Vi har båda Johan med oss här idag att diskutera med oss sina teser om Sveriges stora utmaningar. Vi kommer att ha en timme på oss här idag och vi kommer att använda den så att Johan Eklund här kommer att dra några nyckelslutsatser och resonemang ur Johan och Johans bok. Vi kommer att få detta kommenterat av först Bipuranen och sen Gulan Avci, Lawen Redar och Viktor Wernick, de sista tre representerade tre riksdagspartier. Och jag kommer att introducera dem när vi kommer så långt i programmet. Det kommer även finnas en möjlighet för er som är här idag också att hoppa in i diskussionen. Inte med några långa påståenden utan med spetsiga och djärva frågor till våra panelister. Här ser vi då privilegiet att vara på plats. Vi är väldigt glada för folk som vill också följa oss och vara med oss digitalt från olika platser runt om i Sverige. Men det privilegiet vi har är att rummets frågor kommer prioriteras först när vi kommer så långt i programmet. Dessutom kommer vi klockan 6 att ha ett mingel i våra lokaler. Utanför det här rummet har vi en lobby med mingel för också återigen en privilegium för de som befinner sig här på plats med oss denna varma sensommardag. Detta sagt, återigen varmt välkommen hit. Jag heter Anders Broström och är vd för Entreprenörskapsforum. Och vi släpper loss Johan. Varsågod. Tack Anders. Tack så mycket. Låt mig börja lite med, kul att så många här och ser ut att vara ett intresse online också, det är mycket välkommet. Bakgrunden till att Johan som sitter här i publiken och jag valde att skriva den här boken har att göra med egentligen ganska, så att säga, passion finns inkopplad i det, även om inte jag ser så passionerad ut så finns det passion i det, att vi delar synen i att Sverige slits isär. Det finns mekanismer som är satta i rörelse som är skadliga för samhället. Och vi vill göra vårt bidrag till den problembeskrivningen. Och budskapet kan egentligen sammanfattas ganska kortfattat. Att vi har ett utanförskap där storleken på utanförskapet är inte det stora problemet. Utan det är sammansättningen utanförskapet som är problemet. Där vi fokuserar på de ekonomiska dimensionerna och vi pratar om självförsörjning som jag kommer att prata rätt mycket här och presentera lite statistik. Men vårt budskap är egentligen att det är ganska relativt enkelt att fånga ett ekonomiskt utanförskap och ringa in dimensionerna på det ekonomiska utanförskapet. Men till det så kommer det en geografisk dimension. Det ser inte likadant ut över hela landet. Vi har kulturella skillnader, vi har värderingsmässiga skillnader och vi har stora skillnader i kunskaper. Och de här, och det antar allt mer etniska dimensioner utanförskapet. Och det måste vi prata om och vi måste hitta sätt att prata om det på ett välinformerat sätt och ha underlag. Och det är egentligen motivet bakom vi skrev den här boken. Och jag ska också säga att vi började arbetet 2019, så har det pågått i 5 år. Och när vi drog igång så möttes vi av postmoderna reaktioner, får man kalla det. Postmoderna i bemärkelsen att när vi började peka på självförsörjning, låg självförsörjningsgrad bland utrikesfödda, så fick vi frågor om hur har ni tänkt att det här inte bidrar till problemet? Och jag väl, och som forskare bakgrund så är väldigt svårt att se hur beskrivningar av problem faktiskt bidrar till att skapa problemet. Men den typen av reaktioner har vi fått. Och jag ska bara nämna lite om bakgrunden och det material som boken har mynnat utifrån. Vi initierade ett projekt som det började med att ett antal entreprenörer kommer hit till Entreprenörskapsforum och sa vi tycker att, och 2019 pratar vi om nu, 2019 så kom ett antal entreprenörer, Rune Andersson, Dan Olofsson, Lars Baxell i spetsen och sa att vi ser att landet håller på att slitas isär, vi misslyckas med integrationen och vi tycker inte politiken hittar sätt att lösa de här problemen på. Så det var ord och inga visor och så kom frågan, kan inte Entreprenörskapsforum initiera ett projekt kring det här? Och där började vi. Jag ska inte fördjupa mig allting, men det finns en underlagsrapport. Vi tittar, Johan och jag tittar mycket på hur ska man angripa integrationsproblemet. Jo,
då börjar vi titta på självförsörjningsfrågan och definiera det måttet. Men vi har även gett, och det är 4 underlagsrapporter, ganska omfattande forskning och sen en omfattande rapport som är en slutrapport som levererade 27 förslag, varav flera då förmodligen inte var aktuella men som nu genomförs på olika sätt. Där en självförsörjningslinje var det som vi menade borde man kunna enas över, rakt över partigränser och politiska skiljelinjer. Om vi då hoppar in i lite statistik och ekonomi, så när vi börjar titta på de här frågorna så funderar vi mycket på vilken ekonomisk statistik kan man använda för att beskriva utanförskap. Och då har vi mycket. Det här är bara ett exempel, det är långtidsarbetslöshet. Vi har vetat länge att långtidsarbetslösheten speglar att vi har någonting som är, vi behöver ta på allvar och förändrats i svensk arbetsmarknad, där utomeuropeiskt födda allt mer dominerar och en växande andel av långtidsarbetslösa. Och sen gick vi in vidare och tittade i, så att säga, vad finns det för olika mått på så man kan beskriva ekonomisk delaktighet och ringa in konturerna på utanförskapet. Då har vi någonting som kallas helårsekvivalenter, som är bidragsstatistik. Den är synnerligen snårig att navigera i, men vi har ungefär 800 000 individer, eller knappt 800 000 individer, helårsekvivalenter som lever på olika former av bidrag. Vi har någonting som heter IVAS och UVAS, som är unga vuxna och individer som inte lämnar något ekonomiskt avtryck. Man arbetar eller studerar inte, utan bara är arbetsför ålder, men man gör ingenting som dyker upp i den ekonomiska statistiken. 2021 var det ungefär 700 000 individer i arbetsför ålder som var inaktiva på olika sätt. Arbetslöshetsstatistiken har vi. Sen har vi sysselsättningsstatistiken. Jag ser vi upp några från Statistiska centralbyrån i publiken. Vi är kritiska mot sysselsättningsstatistiken, men vi vill inte ersätta den, för den har sina funktioner, den statistiken. Men man måste vara medveten om att tröskeln för att klassa som sysselsatt är synnerligen lågt satt. Så den säger ingenting om man har tillräckliga inkomster att försörja sig. Så att det har varierat lite, men nu tror jag det är ner i en krona för inkomst för att klassa som sysselsatt. Det var en timme i november månad, varierat lite. Sen finns det olika mått på relativa och absoluta inkomster, alltså fattigdomsmått, har man en viss andel av medianinkomst, och så det finns mängder av sådana mått. Och vi valde då att gå in på, titta på två mått i boken här, nollinkomster och självförsörjning. Nollinkomster, har man inga arbetsinkomster. Självförsörjning, försökte vi definiera ett mått som, vi sa det att vi ska ligga på ett mått som är förlåtande, så vi vill inte överdriva problematiken, så vi vill, så att säga, vara försiktiga i att vi vill inte överskatta hur många som inte är självförsörjande, så vi var försiktiga där. Vi valde ett mått som ligger mellan, alltså strax över bidragsnivåer man kan erhålla i Sverige, men under kollektivavtalsmässiga lägsta löner, så vi vill ligga i det intervallet. Vi vill ha ett enkelt mått som är svårt att manipulera. Tar vi arbetsmarknadsstatistiken, så ett klassiskt svenskt problem har varit att man har fört arbetslösa in bland studenter och så putsar de borta från arbetslöshetsstatistiken. Vi vill ha ett mått som är svårt att manipulera. Och vi bryr oss egentligen inte om orsaken här. Om det är att man inte har förmågan att komma in på arbetsmarknaden, eller om man är student, eller vad orsaken är att man inte är självförsörjande, tycker vi är ovillkommande. För ur ett ekonomiskt perspektiv så är det antingen försörjer du själv eller så är det någon annan som försörjer dig. Så den logiken tycker vi ska vara knivskarp. Och vi är också tydliga med att självförsörjning är inte per se ett mått på utanförskap, men det går att identifiera och ringa in problematiken med ett sånt här mått. Ska inte fördjupa mig allt för mycket i detaljerna här, men 4 prisbasbelopp, vilket motsvarar 2022 vill jag minnas 193 000, det är en årlig nettoinkomst med genomsnittlig kommunalskatt på 13 000 ungefär. Det är alltså en lågt satt tröskel för självförsörjning, kom ihåg det. Alla bilder jag visar nu, kom ihåg att det är en lågt satt tröskel, för det har konsekvenser för hur man tolkar dem här. Och jag kan tänka mig att någon tycker att vi kanske är för försiktiga i vår beskrivning.
Hela befolkningen då, ungefär 10 miljoner invånare. Arbetsför ålder, drygt 5 miljoner. 1,8 miljoner arbetsför ålder är inte självförsörjande. Om man översätter det och så tillspetsar lite grann, vi nyanserar i boken, men spetsar till det lite, innebär det att en försörjer tre, sig själv och ytterligare två. Det är det vi pratar om. Och Sverige har en extensiv välfärdsstat, vilket jag återkommer till. Och det har konsekvenser för statsfinansiella nyckeltal. Nu ska jag gå lite snabbt fram här. Men svenskt ursprung, inrikesfödda med två svenskfödda föräldrar. Det är självförsörjningsgrad. Vi kan mäta gapet. Gula, västerländska invandrare, icke-västerländska invandrare. Vi har ett väldigt tydligt självförsörjningsgap. Och vi kallar det här ett integrationsgap. Vi tittar på vilken tid det tar att komma in på arbetsmarknaden från att man kommer till Sverige, hur många år det tar att faktiskt etablera sig och bli självförsörjande. Det tar mycket lång tid i Sverige. Det tar, för icke-västerländska invandrare så pratar vi om hälften efter drygt årtionde. Så det tar lång tid att etablera sig på arbetsmarknaden. Det finns dessutom, som vi måste prata om och som vi försöker beskriva här, det finns de här etniska dimensionerna. Etniska i bemärkelsen geografiskt ursprung, vilken region i världen man kommer ifrån. Vi kan gå in på vilka faktorer som driver resultaten här, men vi ser att Afrika, Mellanöstern tar väldigt lång tid. Det tar lång tid för alla att komma in och bli självförsörjare, men det tar väldigt lång tid. Så tittar vi på Mellanöstern som ligger sämst till i den här figuren, så tar det alltså över, vi är uppe i 15 år, innan 50% i arbetsför ålder är inne på arbetsmarknaden och lyckas försörja sig själva. Det här är, i mitt tycke så är det här jättedåliga siffror och problematiska siffror. Vi tittar på integrationsgapet, vi tittar på integrationen över tid. Och då ser vi också en del problematiska mönster. Det finns, jag vill verkligen betona, det finns mycket man kan säga om det som ligger bakom här. Så jag uppmanar att läsa så ni får nyanserna. Men vi ser att integrationen fungerar väldigt olika i vissa mellangrupper. Vi ser att det här från 90-talet och framåt, Balkan och Central- och Sydamerika slutar integration, så när man slutar neråt här så innebär det att man konvergerar mot självförsörjningsgraden bland inrikesfödda och svenskfödda. Det finns grupper som har ett mycket stabilare integrationsgap, och det behöver vi sätta, tycker jag, sätta fingret på. Det finns sammansättningseffekter och annat här i som man behöver hålla i åtanke dock. Om vi tittar på nollinkomster, det är så att säga en spegelbild. Vi gjorde det här för att se om vi får samma mönster som i självförsörjning. Så titta på antal personer som inte har några inkomster. Det har för vissa grupper, egentligen för alla grupper, men för Mellanöstern som också är, det är naturligtvis en stor grupp som har kommit till Sverige av asylskäl under senaste årtiondet eller dryg årtiondet. Men där har vi en grupp som har vuxit väldigt snabbt, som är uppe i över, närmar sig 350 000 som inte har några inkomster i arbetsför ålder. Om vi tittar på hur mönstren ser ut över livscykeln, så vi tittar på olika åldersgrupper. För det här med att inte vara självförsörjande, egentligen om inte jag är självförsörjande och jag blir sjuk nu, jag skulle kunna bli sjuk och sjukskriva mig, då är jag inte självförsörjande. Men det viktiga är inte om jag är borta ett år från arbetsmarknaden, utan det viktiga är hur hela min livscykel ser ut. Och när man tittar på den typen av analyser så ser vi att även här har vi besvärande mönster som är, har konsekvenser för statsfinanserna, har konsekvenser för grundskyddet och garantipension på pensionssystemet helt enkelt. Här ser vi att svenskfödda eller svenskfödda med inrikesfödda föräldrar, där tangerar man precis som man ska förvänta sig. Någonstans i 40-årsåldern så är människor som mest aktiva på arbetsmarknaden. Och här ser vi stora skillnader där. Återigen, icke-västerländska invandrare ligger sämst till där. Vi alltså har under de mest yrkesverksamma åren så är vi uppe i en hälften som är självförsörjande. Så att det är en ganska stor
ekonomisk börda för en välfärdsstat att hantera. Samma sak här. Det finns en betydande heterogenitet som följer vilka regioner man kommer ifrån. Så att det är Balkan, betydligt bättre livstidsinkomster. Dock, om man jämför med inrikesfödda, så relativt tidigt börjar lämna arbetsmarknaden och gå pension, så det försämrar läget lite. Men Mellanöstern och Afrika ser, ja, det är ju inga, ni såg, den svenska kurvan stannar här uppe. Exakt samma mönster när man tittar på nollinkomster, att för inrikesfödda eller svensk, med svenskt ursprung, så ligger det stabilt på ungefär 10% som har nollinkomster. Medans för icke-västerländska invandrare så är det den sämsta gruppen med utfall, där vi åtminstone drygt 30% hela tiden saknar inkomster. Och nu ser ni hur annorlunda bild det här ger om man jämför med den konventionella arbetsmarknadsstatistiken som ni brukar, förmodligen brukar ta del av. Samma sak, samma skillnader, samma mönster när vi bryter upp med så att säga, etniskt ursprung, som vi kallar det. Sen kommer vi in, vår poäng här att jag visar allt det, det är att vi ser skillnader i livscykelmönster, vi ser skillnader mellan olika grupper i samhället. Men sen ovanpå det har vi dessutom frågan om geografin i Sverige, det ser olika ut. Och då har vi tittat på Johan som ska cred för att kläcka den här idén, men då tog vi polisens utsatta områden och tittade på ej utsatta och utsatta områden, tid till integration. Och då ser vi att det försämras dramatiskt, att de individer som är utrikesfödda i och bor i ett utsatt område, där ska vi inte räkna med att en majoritet blir självförsörjande. Så finns det, det finns otroligt mycket mer man kan säga om de här frågorna, men så ser det ut. Vi ser enorma skillnader i, det här kommer att vara impopulärt om det sänds, men det är stora skillnader. Bland storstäderna så sticker Malmö ut i ett utsatt område i Malmö. Det är jättedåligt till. Medans ej utsatta områden i Stockholm ser riktigt hyggligt ut. Så de geografiska skillnaderna är stora. Och det här är viktigt. Det är viktigt för det innebär att den verklighet människor upplever ser väldigt olika ut. Så när vi beskriver de här problemen så får man olika. Jag bor på tre platser i Sverige. Jag pendlar mellan dem. Och det är helt olika miljöer. Och jag får väldigt olika. Samtalen kring de här frågorna ter sig annorlunda, på grund av att hur man upplever vardagen ser helt olika ut. Strax slut på mina slides här, men jag vill bara understryka det här. Vi tittar över kommuner, självförsörjningsgrad i kommuner. Så kan man titta på gapet mellan det här. Vi har tagit icke-västländska, utrikesfödda och svenskt ursprung, bara för att illustrera det här, vad kommunala skillnaden ligger i. Och då ser vi att Gällivare, 17% procentenheters gap i självförsörjningsgrad. Båda grupperna är en tydlig majoritet självförsörjande. Går vi ner till Hällefors, Vingåker, Ronneby, så har vi dryga 40 procentenheters skillnad i självförsörjningsgrad. En tydlig majoritet inrikesfödda är självförsörjande, men det ser uselt ut på vissa platser. Ronneby, nu ska jag inte peka ut Ronneby specifikt, men det finns intressant statistik från Ronneby, därför jag pratar om det. Ronneby har ett stort gap. 44 procentenheter. Det är dessutom en plats där Lars Trädgård har gjort tillitsstudier. Han visar att tillitsnivåerna mellan studietillfällen har varit där. Så visar han att tillitsnivåerna faller. Vi kan se det. Det har gjorts studier i Malmö stadsdelar. Samma mönster är. Tillitsnivåerna faller. Det här är inte hårt, det går inte att forska på än, för datan finns inte. Utan det är mönster som vi pekar på, som vi tycker att vi behöver mäta och studera. Nu tittar jag på bipurarna, för jag tror du kanske återkommer till det här. Den här grafen ska ni, tycker jag ni ska ta till er. Det är 290 kommuner. 290 kommuner varje här. Det är självförsörjningsgraden i svenska kommuner fördelat på icke-västländska gruppen
och gruppen av svenskt ursprung. Det här är klassboks eller textboksexempel på statistiska populationer som är helt separata från varandra. Genomsnittliga självförsörjningsgraden i svenska kommuner bland den här gruppen är 46%. I majoritet av svenska kommuner går det dåligt. Relativt dåligt. Utrikesfödda eller icke-västländska invandrare. Medan det ser helt annorlunda ut för den inrikesfödda gruppen. Och där har vi Ronneby, ett stort gap. Och andra kommuner har annat gap. Vår tes som vi driver i boken här, eller skriver om, det är att tror ni på metaforen att välfärdsstaten fungerar som ett försäkringsbolag som bygger på någon slags reciprocitet? Att du hjälper mig när jag har det svårt, så hjälper jag dig när du har svårt. Tror vi på den? Och vi börjar få ett samhälle där vi har de här överlagrande fenomenen, där det blir mer och mer separat, där majoritetssamhället är helt separerat från de här problemen. Då tror vi underminerar välfärdsstaten. Vi har ovanpå det, det skriver jag om, jag är inte experten på det, men vi skriver om det. Det tycks överlagra, vårt sätt att ringa in utanförskapet tycks överlagra med kunskapsfrågor, värderingsfrågor. Och är det det, så är det en jättedålig nyhet för den svenska välfärdsstaten. Och vi skriver en del om de ekonomiska fördelningspolitiska konsekvenserna och vad det innebär för pensionssystem, vad det innebär statsfinansiellt. Och vi pratar om uppskattningsvis lågt skattat 1% motsvarande BNP, högt skattat 3% av BNP som omfördelas mellan inrikes och utrikesfödda. Det har vi råd med. Det är ganska, alltså det är mycket pengar. Men Sverige har råd med den typen av fördelningspolitik. Men om det fungerar som ett försäkringsbolag, om det finns någonting i den här, kanske fula, men om det finns någonting i arbetarrörelsens devis, gör din plikt, kräv din rätt. Om det finns någonting i den och det finns något i reciprociteten här, då tror jag vi är på väg. Och vi pratar om det i 11:e timmen. Det här underminerar svenska välfärdsstaten. Och jag tillhör de pessimistiska. Jag är långt ifrån säker att politiken lyckas reversera det här. Jag tror lösningarna kommer vara att vi får leva med segregation och annat. Och hoppas jag fel. Men jag tror att det blir... Och lösningen är att den är en spontan lösning, inte en planerad lösning, så att säga. Och de etniska dimensionerna som ändå finns här. Vi måste prata om det, för gör vi inte det så tror jag det riskerar att bli explosivt. Och vi har det redan, men jag tror att det kan bli mycket värre än vad det är. Och den enda slutsats, vi har väldigt lite slutsatser om vad som ska göras, men det enda vi argumenterar för i boken i slutkapitlet är att se till att upprätta en självförsörjningslinje och enas om att det är det som är. För då kan man börja prata om problemen, så kommer det andra dimensioner till det här därefter. Tack så mycket. Tack Johan. Det är en ganska bister bild du ger här och som ni ger i boken. Med farhågor om permanentat utanförskap i Sverige och kollapsande samhällskontrakt i någon mening. Ser du några tecken på att den här utvecklingen ändå kan komma att brytas, på att Sverige håller ihop eller att Sverige växer ihop över tid? Alltså, bara för att förtydliga, jag tror inte det kommer en samhällskollaps i någon bemärkelse. Jag tror det sker gradvis i att vi ser att vi går från universella jag försöker inte lägga värdering i det, men går det från universella försäkringslösningar till lösningar där man själv betalar för sjukvård, skola och så vidare. Och det är där välfärdsstaten kommer att undermineras. Sen kan vi, så att säga, jag är ju starkt kritisk till vissa dimensioner av välfärdsstaten, men jag tror det är så gradvis det kommer, och så kommer vi upptäcka att, jag menar, om jag spetsar till det, litar du på pensionsavsättningarna som sker bara via arbetsgivaravgifterna? Jag tror väldigt få gör det. Så det är de mekanismerna vi pratar om. Tack så mycket. Då skickar jag ner dig för ett ögonblick och istället byter ut dig mot Bipuranen som vi har glädjen att ha här. Johan, välkommen upp. Vi är ju absolut docent i ekonomisk historia,
verksam vid Institutet för framtidsstudier och också sedan 1996 generalsekreterare för World Values Survey. Och vi har bett henne inleda med en kommentar innan vi släpper loss diskussion och vår vidare panel. Då sa vi, Johan är orolig här för att ekonomiska klyftor som drar isär samhället och undrar hur det ska gå att upprätthålla ett samhällskontrakt som Sverige och som välfärdsstaten bygger på. Men samhällskontrakt handlar ju också intimt om värderingar. Därför är vi glada att få din syn och kommentar på detta. Tack. Så, tack. Jag sprang iväg därför att jag kom på att jag måste ta med en här till dig, Johan. Det är en av våra böcker. Jag har gjort 4 stycken som är precis motsatsen kan man säga. Alltså från att jobba med registerdata, se hur det ser ut i landet. Allt det här rafflandet som är så oerhört viktigt och som jag har med stor behållning som jag läst boken. Men vi började från precis tvärtom. Vi började med migranternas röst. Alltså om det nu ser ut så här. Vad beror det på? Och när du då sa, vi har inte så många förslag på lösningar och åtgärder. Jag tror att det är just när man får ihop och man kan gifta ihop de här 2 delarna. Då kan vi börja prata lösningar. Därför att man måste ha det här perspektivet som ni ger. Det är otroligt viktigt att se magnituden i det. Men det är minst lika viktigt att försöka förstå hur kommer det sig att många grupper av utomeuropeiska migranter beter sig på det här viset. Varför är man inte självförsörjande? Vad är det för hinder som finns där? Och det är just det att se på integrationshindren som är så otroligt viktigt. Så jag ska använda några minuter. Jag blev så glad när jag fick några minuter till här. Till att citera en kille som jag gillar väldigt mycket. Det är John Dewey. Därför att John Dewey han levde ju i början på seklet och var väldigt bekymrad över hur samhällsutvecklingen var, välfärdsstatens tillväxt men också dess problem. Och han brydde sig om en fråga som Johan tar upp i den här boken, nämligen hur gör vi det här när vi ser den här statistiken? Hur gör vi då så att vi inte ställer grupp mot grupp? För det såg nu väldigt tydligt att det beror lite grann på vilka länder man kommer ifrån. Och det där har varit big no-no. Och jag har förstått att ni har varit lite grann oroliga själva också att inte lyfta upp den problematiken. Då säger John Dewey så här. Individ och kollektiv får inte ställas mot varandra. Ett samhälle är vad vi har gemensamt. Och sen går han vidare och så pratar han om de gemensamma målen. Alltså det som är karaktäristiskt för ett välfärdssamhälle. Och där, det är ju till och med underrubrik på er bok. Så jag förstår att ni är intresserade och vill sträva efter lösningar kring det. Då pratar han om en gemensam förståelse och gemensamma önskemål och en gemensam kunskap. Men samtidigt är det ju så att vi måste bryta ner och förstå, för det ser så olika ut. Och när du beskriver kommunerna här, vi har gjort 17 000 intervjuer med utomeuropeiska migranter. Vi har varit ute överallt i landet. Vi har 4 såna här rejäla bitar till rapport. Jag kan låta den gå runt förresten. Och det vi ser är just stora olikheter. Precis som du säger, Johan. Väldigt stora skillnader beroende på var i landet man är. Vi har därför systematiskt gått igenom och valt ut vissa regioner för att få totalbild. Så har vi tagit samtliga kommuner i Värmland, som den där boken handlar om. Ställt den här frågan om identitet. Hur blir man värmlänning? Alltså, och den frågan har visat sig vara väldigt viktig i de här diskussionerna. Vi har gjort motsvarande i Sörmland, där Eskilstuna finns, där det är jobbigare än någonsin just nu. Och det har varit i alla de områdena och sett jämförelserna. I Dalarna har vi gjort samma sak och sen har vi gjort nationellt över hela landet. Så vad jag vill säga då, så här kort inledningsvis, det är att jag tror att det är helt rätt. Ni är helt rätt ute när ni jobbar med att skapa ett gediget mått som inte är relativt, som gör att det är enkelt och som man kan jobba med det. Och jag skulle vilja föreslå någonting, nämligen, och det kan vi prata om kanske i panelen, vi måste ha ett integrationsmått också.
Och det måste kunna fungera på kommunnivå, precis som ni såg. Det är så olika för de olika kommunerna. Så att göra ett integrationsindex på kommunnivå, att jobba med kommunerna så att de själva vet hur de är och var de ligger i förhållande. Det ser jag som nästa steg i det här arbetet. För att då kan man bygga på att bygga det ihop med ert arbete och de delarna som finns när det gäller det. Och då kan man, och i detta mått bör vi ta in tilliten. Därför att vi kan inte få till stånd en välfärdsekvation med mindre än att vi gör det. Och vi ser så tydligt skillnaderna mellan olika grupper. Och då måste man, det är nästan, alltså att inte ta upp olikheterna gör ju att vi, den här, gör att det blir en omöjlighet att se det Dewey har som målbild. Det går inte om man inte, vi har ju väldigt många grupper av migranter som jobb, ni såg att siffran går upp. Väldigt många jobbare är verkligen självförsörjande. Så man kan ju liksom vända på att ta den andra delen av kurvan. Men de har kommit vid olika tidpunkter. Det ser väldigt olika ut när man kom. Och det måste vi ta med i ekvationen. Första vågen från somalier till exempel har mycket högre integrationsfaktor än de som har kommit på senare tid. Och det beror ju på hur vi ser ut, hur vårt samhälle ser ut, men också hur de själva. Därför att de har inte samma utbildningsnivå. Iranier som kommit har högutbildade, välintegrerade. Man kan inte bunta ihop personer som kommer så med personer som har motsatta problematiken. Att de kanske inte ens är läs- och skrivkunniga och behöver börja på ett helt annat sätt. Och sen om jag nu ska vara kritisk, nu har hyllat det här så mycket. Och det hör ju till att man ska vara. Jag saknar någonting som är väldigt viktigt, nämligen att dela upp på kön. Det är sådana enorma skillnader mellan män och kvinnors villkor. Och vi måste lyfta upp det och ta upp det. Så att ja till den geografiska olikheten och det ni tar upp. Och ja till att man tittar på och försöker gifta ihop det här självförsörjningsmåttet med värderingsmått. Att göra en integrationsindex. Men vi måste göra det genderkänsligt. Kvinnorna är i så otroligt underläge och skulle vi ta de där siffrorna och dela upp dem så skulle vi få en helt annan. Jag hoppas vi kan prata om det, för jag har lite idéer på vad vi skulle kunna göra. Nu tittar du på klockan. Det betyder att jag har fått vi får ta det sen i diskussionen. Jag vill bara säga att sammanfattningsvis, det här är ett väldigt viktigt arbete. Det är evidensbaserat. Det är någonting som vi kan stå på. Utifrån det här så kan vi bygga. Och det är väldigt viktigt. Sen är det inte det är nödvändigt men inte tillräckligt. Och så får vi fundera på hur ska vi göra för att få in de här andra delarna som inte ni hade hunnit med här då. Men grattis till ett väldigt viktigt arbete. Tack. Tack så mycket, Bi. Du får gärna vara kvar. Du kan stanna kvar där ute i kanten lite grann. Ingen får gå bortanför banden där borta. Då är man liksom utanför vår lilla scen här. Men dags att välkomna upp våra tre riksdagspolitiker som vi har med oss idag. Och välkomna upp alla tre. Vi ser här, ska se hur de formerar sig på scenen. Vi ser Viktor Wärnick från Moderaterna, ordförande i socialförsäkringsutskottet i riksdagen och gruppledare i Moderaterna. Vi har Gulan Avci som är nationell samordnare också nu från i år för arbetet med utanförskap i regionerna och kommuner. Och Lawen Redar i Socialdemokraterna som är kulturpolitisk talsperson och ansvarig för arbetsgruppen integration och invandring i partiets uppmärksammade arbete. Och ni är att alla tre här nu får ett enkelt möjlighet att bemöta Johans pessimism gentemot era möjligheter att, eller våra möjligheter att med politiska verktyg bryta i den här utvecklingen. Så jag vill att fråga er allihopa i tur och ordning, hur ser ni på frågorna som Johan och Bi har diskuterat? Vilka är de viktigaste utmaningarna och bör vi göra åt dem? Ja, tack för det och tack för möjligheten att få vara här. Och jag vill också inleda med att tacka för en väldigt intressant bok och en väldigt intressant läsning. Jag tycker att även om det naturligtvis är i många delar en dyster läsning så finns det ju anledning att nu gå till action för att göra någonting åt detta. Och som representant för Moderaterna och som en del i underlaget för den moderatledda regeringen så skulle jag väl ändå vilja säga att det som vi kan ta del av i den här boken är ju också någonting som vi nu kraftfullt vill adressera.
Det finns ju olika delar av detta, men det är väl klart att migrationspolitiken och den omläggning som vi nu gör, det paradigmskifte på migrationspolitikens område, är en del. För att se till att vi har förutsättningar att få integrationen att fungera framöver måste vi helt enkelt minska migrationstrycket mot Sverige kraftigt. Och det ser vi nu också att det har effekt. Men det handlar också om arbetslinjen, som ju vi vill kalla den. Det vill säga att de som kan arbeta och vill arbeta också ska göra det. Och det ser vi ju av det som framgår i boken och den statistik som vi har tillgänglig, att här finns det uppenbara brister. Det måste löna sig bättre att arbeta. Vi måste införa ett bidragstak som gör att det helt enkelt lönar sig bättre att arbeta än att gå på bidrag. Och vi måste också se till att kvalificering in till välfärden är någonting som vi nu inför i Sverige. Därför att apropå detta med att Sverige är ett gemensamt försäkringsbolag eller en gemensam försäkring det vi har i staten, så är det ju uppenbart så att den som har kunnat ta del av den här försäkringen i många fall faktiskt inte har betalat sina premier, om man vill göra den liknelsen. Därför arbetar vi nu också med att se till att vi får kvalificering till välfärden på plats för att helt enkelt göra det mer rättvist och rätt framöver. Jag tänker att det kanske kan börja där, så får vi väl återkomma i diskussionerna senare. Tack så mycket, Emil. Vilan, vill du hoppa in där? Ja, när man... Tack för möjligheten att vara här och få diskutera de här otroligt viktiga frågorna. Och tack till dig Johan och Johan för den här viktiga boken. För jag ser det verkligen som en otroligt viktig partsinlaga i integrationspolitiska frågor som ju annars är väldigt, väldigt infekterade och svåra att diskutera rakryggat på ett rakt sätt och adressera problem. Och också komma med adekvata lösningar. Så att jag tror att det här kommer öppna upp för fler att faktiskt våga se hur djupa samhällsproblem vi har. Min kollega här nämnde ju väldigt mycket som regeringen gör. Men jag ska ta ett annat perspektiv. Vi måste börja gräva där vi står. Vi måste se att integrationsmisslyckandena har 30-årigt bagage. Det är så djupgående. Och i andra sidan så lyfter ju ni den ekonomiska integrationen som uppenbarligen inte fungerat. För hur kan vi ha ett tillstånd i Sverige där människor som kommer hit, att vi tar i snitt 10-15 år att integrera sig på arbetsmarknaden? Det är inget annat än ett misslyckande. Men jag skulle vilja lägga till två andra perspektiv också. Mitt parti var ju faktiskt tidigt ute i början av 20-talet och lyfte de här frågorna. Vi var i motvind ensamma, men jag är så glad nu att alla vågar se de problem vi har. Och ett sätt för att illustrera var vi var när vi började diskutera de här frågorna, var vi är idag. Vi tog fram utanförskapets karta under ledning av riksdagsledamoten Mauricio Rojas. Då var det tre parametrar som vi använde för att definiera utanförskapet. Låg utbildningsbakgrund, låg sysselsättningsgrad och lågt valdeltagande. Idag har SCB och Boverket fått ett uppdrag av regeringen att fördjupa och analysera utanförskapet. Och vet ni vad? Idag är det 6 parametrar som ligger till grund för att identifiera det utanförskap som finns i våra socioekonomiskt utsatta områden i de delar av landet. Där vi har haft en väldigt stor koncentration av människor som kommit hit från andra delar av världen. Där man kommer från helt andra traditioner, en helt annan syn på samhället. Och det krockar. Och vi har inte varit förmögna att ha ett mottagande, en tydlig riktning för vad ska vi göra och vilka insatser ska vi vidta för att människor som kommer hit ska få rätt förutsättningar från dag ett att integreras in i samhället och bli självförsörjande. Och avslutningsvis, jag välkomnar verkligen hur ni belyser ett nytt sätt att mäta självförsörjning. För det här med sysselsättning, ja det behövs, men jag tror att det är väldigt missvisande för att se hur stora de här problemen är. Ett nytt mått för självförsörjning, det indikerar att det finns en tydlighet i progressionsskalan för individen att komma in på arbetsmarknaden. Och det slutmålet måste vara ett jobb och egen försörjning för att bli en del av samhället, vara med och bidra till det annars som riskerar att eroderas, både tillit men också den starka välfärdsstaten som har tjänat vårt land väl. Jag stannar där och så får jag återkomma. Tack.
Ja, tack så mycket och särskilt tack till Johan och Johan som har författat den här boken. Jag tänker att jag börjar inte med våra förslag. De är 86 stycken som den här arbetsgruppen har lämnat. Men jag vill börja med att beskriva vad det är jag är tacksam för. Det vill säga styrkor med den här boken. Och sen komma in på några av, när vi har hyllat boken, också komma in på bokens svagheter. Men ni beskriver ju en väldigt alarmerande svensk situation där 62% av de som lever i ekonomisk fattigdom är utrikesfödda eller har minst en utrikesfödd förälder. Ni beskriver att drygt 200 000 barn i vårt land i åldrarna 0-19 år antingen är utlandsfödda eller har minst en förälder som är utrikesfödd. Ni beskriver det här nya måttet om självförsörjning som jag tycker är mycket bra. Det i alla fall minskar den nivå som har funnits tidigare kring att hamna fel i hur vi ska definiera måtten. Och det är faktiskt första gången jag tar del av en bok eller en undersökning som visar på att det här bör klargöras på ett helt annat sätt. Arbetsmarknadsmåtten kring sysselsättningsgrad är verkligen missvisande och vi har inte kunnat använda det i det arbete som jag har lett. Så mycket tacksamt att man går vidare med den här typen av förslag. Ni beskriver också en arbetsmarknad som exkluderar människor på basis av bristande kunskaper i det svenska språket, bristande utbildningsbakgrund. Och ni beskriver också ett Sverige där vi har väldigt höga trösklar för att träda in på den svenska arbetsmarknaden. Det här är en kunskaps, en trägen nation med högteknologisk välfärdsstruktur. Det är klart att inte alla grupper kan träda in i den här arbetsmarknaden. När 120 000 jobb är det som kan tillsättas i vårt samhälle och sån här stor andel av befolkningen ändå står i arbetslöshet, då är det en fundamental missmatch vi har hamnat i. Jag vill särskilt lyfta kapitel 5 i boken som jag blev lite överraskad över. För att det här är faktiskt också då första gången jag läser bland alla de statliga offentliga utredningar som jag har gått igenom under 1,5 år av utredningsarbete. När jag också läst den forskning som finns. Kapitel 5 är, tycker jag, den här bokens unikum. Den beskriver alltså, alltså att den sociala omgivningen har betydelse, utanförskapets geografi. Det har betydelse vart man bosätter sig när man kommer som nyanländ. Och om man då saknar, vilket alla nyanlända har, de allra flesta i alla fall, det svenska språket och dessutom när man beskriver de här senaste 20 åren av vilka det är som har kommit till vårt samhälle. Många asylsökande från utomeuropeiska länder med mycket svag utbildningsbakgrund. Dessutom hamnar i bostadsområden där den sociala omgivningen inte kan sörja för varken en klass där barnen ska gå, där vi har en situation där de allra flesta eleverna har två utlandsfödda föräldrar, förskolor där det svenska språket nästintill har försvunnit. Om vi pratar om de 59 utsatta områdena vi har i vårt land så pratar vi om ett snitt där drygt 75% av de boende har utrikesbakgrund eller utländskt födda. Och på det så har vi en situation där drygt 30-40% lever på försörjningsstöd, nära in på 45% saknar ett arbete att gå till. I den rapporten vi lämnade fram till vår egen partistyrelse inom socialdemokratin så sa vi att det vi nu ser är framväxten av parallellsamhällen i Sverige. Det här bidrar till en sån aktiv förskjutning av en norm som övriga majoritetssamhället har när man ser sina föräldrar gå till jobbet. När man har en social sammansättning i klassrummet där eleverna uppmuntrar varandra till ökade kunskaper tillsammans med den lärande friktion som det möjliggör. Och med detta sagt, när man då går tillbaka till den här kapitel 5 så är det ju också en situation där väldigt många, om man då inte har hamnat i de utsatta områdena på grund av en lagstiftning från 1994 som fortfarande finns kvar, lagen om eget boende, så har man i så fall då hamnat i kommuner där arbetsmarknadsstrukturen är mycket svag. Ett exempel ni lyfter är Sandviken. Där, nu går ni ett liberalt exempel, men vi kan ju hitta socialdemokratiska, moderata, flera politiska företrädare som säger att ja, men nymigrationen till er kommun kommer generera i de här kapitalförstärkningarna till kommunen. Och så har vi då Sandviken som ni lyfter, där utomeuropeiskt födda personer är drygt 50% i arbetslöshet. Vi behöver också politiskt sett fundera på vad det är som har lagt en våt filt över detta. Och här är mitt parti också ansvariga. Men nu sker ju saker och ting i raketfart. Det parti eller de politiska företrädare som inte tar sig an frågan om segregation och integration är inte relevant inför framtiden. Vi har en demografisk förändring av vårt land som innebär att utomeuropeiskt födda var 200 000
1990, idag är motsvarande siffra 1,2 miljoner. Demografin är väsentligen förändrad. Det här i sig skapar precis det ni redogör för i boken. Och jag blir väldigt stolt över att höra det socialdemokratiska språket, att plikt och rätt är någonting som blir en fullständigt angelägen fråga, för att det här har inverkan på den ekonomiska strukturen, välfärden, våra sociala försäkringar, kultur, normer och traditioner i ett samhälle. Ska vi lösa det här på det demokratiska sättet, så måste vi inleda diskussionerna med en bra och gediget faktaunderlag som ni har bistått med. Vi har ju samtalat jättemycket kring de här värderingsfrågorna som jag tycker är oerhört viktiga. Språkpolitiken måste jag ge ett tydligt erkännande till Liberalerna, var mycket tidigare i den här frågan. Som kulturpolitiker har jag lyft detta, att det är ytterst angeläget att lyfta frågan om det gemensamma språket svenska, för att på ett demokratiskt sätt kunna föra de här samtalen vidare in i framtiden. Jag kommer komma in på reformförslagen sen, för att jag vill också säga det, den här dystra bilden är inte där vi ska stanna, på tal om rekordfart. Uppgiften jag har haft på mitt bord är både att beskriva mycket av det ni säger i boken. Det är en och annan partikamrat också hos mig som höjer ögonbrynen och tänker, jösses, är det så här det ser ut? Jag tror att få i Sverige förstår idag att vi är per capita ett större invandringsland än USA. Men det måste nu leda till allvarliga politiska förändringar i struktur, i ekonomi med mera. Och det jag vill då lyfta som kanske bokens svaghet är väl det, men det kanske inte har varit uppgiften, men som jag tycker är en svaghet, det är att under de här åren som beskrivs i boken så måste man också ha klart för sig vad det är som har hänt med den svenska välfärdens privatiseringar och med den liberala ekonomiska utvecklingen av Sverige. Har politiken egentligen haft kraften att kunna genomföra en kontrollerad integrationsprocess med en djupt privatiserad vuxenutbildning, SFI, förskola, grundskola, gymnasieskola? Hur mycket makt har politiken egentligen haft att kunna råda bot på de här bristerna vi idag ser? Det hade varit mycket intressant när man lyfter frågan om tillit, segregation och välfärdsstatens struktur i också det fortsatta samtalet. Hur det här har begränsat politikens förutsättningar att råda bot på integrationsmisslyckandena. Tack. Ja, man kan ha olika inledningar. Men så här, jag vill också lyfta två andra perspektiv. Barnrättsperspektivet saknas idag för integrationspolitiken. Just nu är all vår fokus och all vår kraft på att bekämpa gängkriminaliteten, som är en otrolig systemhotande farlig utveckling. Vi har alltså barn och unga idag ute i samhället som har ett enormt våldskapital. Vi pratar om brottsbekämpning, vi pratar om det förebyggande arbetet, brottsförebyggande arbetet, men i integrationspolitiken så har vi glömt barnrättsperspektivet. Och det skulle jag, om man nu får göra ett önskemål, jag tycker ditt förslag var otroligt bra, integrationsindex för att kommunerna ska mäta sin egen progression i sitt lokala integrationsarbete. Men här behöver vi få in ett barnrättsperspektiv i integrationspolitiken. Och det andra är, det är hur styrmoderligt vi har behandlat kvinnorna. De har kommit till Sverige som anhöriginvandrare, kom ihåg det. De har inte fått de insatser de förtjänar för att få en bra, värdig start i Sverige. De har alltså hamnat i dubbelt utanförskap, dubbel isolering. Det där har också fått konsekvenser för deras småbarns möjlighet att gå i förskola. För titta hur det ser ut med inskrivningsgraden i välmående kommuner, områden, när det gäller barns deltagande på förskolan. Och titta hur det ser ut i de kommuner med socioekonomiskt utanförskap, med en hög koncentration av invandrargrupper som kommer från avlägsna länder, där traditionen inte är att man lämnar barnen på förskolan. Det här är en orättvisa vi måste rätta till. Och jag är helt övertygad, och det är det som är fokus för mitt arbete och som regeringens nationella samordnare i arbetet mot utanförskap. Fokus, det ska både vara arbetsmarknad, ekonomisk integration, det språkliga, det kulturella, det sociala. Men det måste också handla om ett tydligt barnrättsperspektiv. Barnens rätt till samma livschanser som alla andra barn. Barns rätt att få utvecklas till starka, kritiskt tänkande individer genom att de får möjlighet att gå i förskola, en bra skolgång, lära sig svenska språket. För det är de som är morgondagens garanter för att vi fortsatt ska kunna vara ett starkt välfärdsland. Samtidigt
som vi nu ser till att vi både har förväntningar och ställer motprestationskrav också på kvinnor. För jag tror att vi klarar av att göra det. Så att de också får en värdig chans att komma in i det svenska samhället. Och jag brukar säga avslutningsvis att språk, det är makt. Makten över sitt eget liv. Makten över att ingen annan bestämmer åt dig. Makten att kunna komma in i samhällsgemenskapen, få ett jobb, en egen försörjning. Men också makten att faktiskt kunna bryta sig loss från farliga, bakåtsträvande kulturella traditioner som hedersförtrycket är. Och det är ett utbrett fenomen i våra utsatta områden. Så jag vill att vi lyfter upp kvinnorna och ett tydligt barnrättsperspektiv i integrationspolitiken. Sen är det så, ekonomisk integration, det är helt avgörande för att vi ska lösa de andra delarna av den misslyckande integrationspolitiken. Men vi måste, om vi ska göra på ett annat sätt nu, vi kan liksom inte göra som vi gjort i 30 år, för det har uppenbarligen inte funkat. Idag har vi gått från att ha 3 parametrar som mäter utanförskapet till att vi har 6 parametrar. Då kan vi inte göra på samma sätt. Vi måste våga göra annorlunda, tänka nytt och göra på ett annat sätt för att bryta utanförskapet. Och då måste också alla aktörer som är relevanta för det här arbetet dra åt samma håll. Och det är kommunerna arbetet sker, men det kommer inte vara en aktör som kommer lösa det här. Och man kan inte ha någon illusion heller om att det här kommer vara någon quick fix. För den som tror det, den har inte fattat vad problemen handlar om. Den politiker bör jobba med någonting annat. Utan långsiktighet, gräv där du står, börja jobba nu, för vi har inget annat alternativ än att lyckas. Rik från Victor, och sen kommentar från Bi. Ja, och jag vill inleda med detta med självförsörjningsmåttet. Någonting som ju regeringen faktiskt har infört. Något som vi nu kan följa över tid, som är väldigt viktigt. Som ligger i linjen då med vad författarna har föreslagit, skulle jag vilja säga. Det är naturligtvis en del i att vi ska få koll på läget, helt enkelt, för att se hur utvecklingen artar sig. Men jag vill ändå återgå till detta med just självförsörjningen och hur det ser ut och att vi måste göra någonting åt detta. Det är klart att vi har ju den problematik som syns i de här siffrorna som vi måste ta tag i. Och en del, apropå det författarna skriver om i början, att de var lite oroliga, eller hur man nu ska uttrycka det, precis som vi också var inne på, att ta upp problemen. Därför att förvärrar man då problemen, eller riskerar man att gå vissa partiers ärenden eller vissa krafters ärenden. Jag tror att det är precis tvärtom. Vi måste våga prata om detta och vi måste våga ha ett debattklimat där vi diskuterar detta, där vi lyfter upp det till ytan. Det har vi ju sett problem med under, ja, framförallt den föregående regeringen, men också dessförinnan. Ni minns kanske vid något tillfälle när vi såg den här kraftiga tillströmningen av migranter 2014-2015, när vi hade en justitieminister som sa att om vi ändrar, för då var frågan om vi skulle ha permanent uppehållstillstånd eller tillfällig uppehållstillstånd som huvudregel, om vi ändrar till tillfällig uppehållstillstånd, tidsbegränsade, då är vi inte längre människor. Alltså det har varit en retorik i debatten som också har varit försvårande för detta, för att kunna reformera, för att kunna se effekt framåt. Jag tycker att det ändå är viktigt att ha med sig att nu är vi på en bättre väg för att få ordning på detta. Och i det här så ligger naturligtvis, precis som Gulan är inne på, vi har problem med hedersproblematik, det är värderingsfrågor, det är annat som vi nu ser kopplat till utanförskapet, det nya utanförskapet som författarna är inne på, som vi också måste adressera. Men grunden är naturligtvis att migrationspolitiken nu vrids om, att vi ser till att den blir stram, att den inte sticker ut i europeisk kontext, att arbetskraftsinvandringen nu ändras från att vara från den lågkvalificerade invandringen primärt till att riktas mot den högkvalificerade. Och att vi samtidigt också ställer krav på de människor som har tagit sig till Sverige att göra sig självförsörjande, att lära sig svenska språket. Både för att få uppehållstillstånd men också för att bli medborgare i förlängningen. Så att arbetslinjen är viktig i kombination med migrationspolitiken. Jag vill återinskärpa detta, för jag tror att det här är liksom grundfrågan. Och vi har nu en rad olika utredningar som kommer att presenteras på löpande band här, som vi också ska se till att göra verkstad av under mandatperioden för att få effekt, för att lägga om politiken på detta område. Alltså det här är ingenting som någon arbetsgrupp behöver fundera på 5-10 år till, utan vi har nu idéerna, vi har förslagen, vi är överens. Gulans parti, mitt parti och de två andra partierna i samarbetskoalitionen, vi är överens om att genomföra detta under mandatperioden. På den andra sidan
om man nu får tillåts bli ha lite politisk debatt här. På den andra sidan ser det ju helt annorlunda ut. Även om Socialdemokraterna säger sig stå för en stram migrationspolitik, stå för en omläggning av detta, så baseras ju ett regeringsunderlag på Lauens sida, på Miljöpartiet, Centerpartiet och Vänsterpartiet. Vad vill de? Ja, inte alls gå i denna riktning. De är fortfarande kvar i detta med den retorik som tidigare har varit, att man inte längre är människor om man lyfter upp problemet och så vidare. Där kommer det inte att gå ihop. Därför måste man också ha ett regeringsalternativ som är överens, som kan bygga på detta, som kan se till att få någonting gjort. Här slipper vi oss ändå in då, Lauen, innan före kommentar från Bi. Och sen har vi kanske plats för en publikfråga också, så tänk på den. Det är oundvikligt med politisk debatt. Så är det ju bara. Men nej, för vårt parti är det alldeles solklart att om man inte har en kontrollerad integrationsprocess så kan man inte bedriva en annan migrationspolitik. Utan det här är en skarp röd linje från vår sida och kommer också gälla i förhandlingarna med andra partier. Men jag tycker att man ser en del av utmaningarna. För att hela den här boken beskriver faktiskt inte bara frågan om migrationen. Den kanske redogör inledningsvis i boken om hur stor migration vi har haft från olika delar av världen. Vilket bekymmer det har varit att inte kunna kartlägga utbildningsbakgrund, svag progression i språk. Jag tyckte, som jag nämnde kapitel 5, utomordentligt bra redogörelse för vilken betydelse den sociala omgivningen och geografiska strukturen har för de som kommer. Men i de 86 reformförslag som den arbetsgrupp jag har lett har lagt fram så handlar faktiskt ett område om en kontrollerad integrationsprocess. Det vill säga att vi avskaffar lagen om eget boende och den valfrihet vi har gett nyanlända för att det ska ske med att man får bo i ett mottagarcenter tills dess man får svar huruvida man får stanna eller inte, så att det skapar goda incitament för både de som måste lämna landet att göra det och dessutom goda incitament för den som har rätten att få stanna. Därefter ska det ske en aktiv kommunplacering som innebär att kommunerna tillsammans med Migrationsverket får undersöka förutsättningen för den enskilde vart man ska placeras. Och då har vi sagt noll nyanlända till Sveriges utsatta områden och primärt de kommunerna som har stort EBO-mottagande. Men det är en del. Det Viktor Wärnicks parti eller Liberalerna eller alla som ingår i den här Tidökoalitionen inte svarar på, det är hur vi ska bli av med segregationen och de utsatta områdena. Till skillnad från den Tidökoalition vi har i Sverige så har vi faktiskt en tidigare borgerlig regering i Danmark som satte sig ner och funderade. Ska Danmark se ut på detta sätt? Kan man inte successivt bli av med de här låginkomsttagarområdena? Och vad ska till? Och de har lyft sådana här parametrar som ökad självförsörjande grad, strategiskt arbete med skolan och förskolan, obligatorisk förskola i de utsatta områdena. De har tittat på vad man kan göra för att stärka språket, för att se till så att ännu fler får utvecklas i det. Med det också sagt så har man tittat på boendestrukturen. Hur gör man alla bostadsområden attraktiva så att människor som sedan ökar sin ekonomiska nivå faktiskt inte flyttar från områdena utan ser att det finns möjlighet att bo kvar, liksom de tidigare 60-tals ABC-städerna i Sverige. Att det finns hyresrätter, villor, radhus i samma områden så att den här cementeringen av låginkomsttagarområden och segregation i Sverige faktiskt får en slutfas. 30-årigt kapitel av segregation måste upphöra. Utöver det så talar vi om språkkrav i välfärden. Vi beskriver inte minst en nyreformering av SFI. En förskola som kräver personal som kan det svenska språket. Och dessutom så anser vi att ska den jämställdhetsnorm som vi har kämpat för i Sverige upprätthållas så måste en helt annat krafttag tas mot hedersrelaterat våld och förtryck. Och det innefattar inte minst den gruppen som jag tycker du lyfter bra, anhöriginvandrade kvinnor. Man kan höja åldersgränsen, det är en fråga man måste titta på. Det andra är att den här gruppen måste ingå i någon form av samhällsetableringsprogram. Det kan inte bara vara så att en person som bor i Sverige och är svensk medborgare kan visa att den kan försörja en person som kommer hit. Utan denna person när den väl kommer ska mötas av språkinsatser, arbetsmarknadsinsatser så att man tidigt skede kan uppbära en egen ekonomi och komma in i samhället på eget bevåg. Så det är rätt mycket som ska till och det sträcker sig långt utöver en stram migrationspolitik om vi ska göra någonting åt integrationen. Vi. Ja, det är underbara ord det här att höra. Och när nu är tre politiker här som är så skulle jag vilja ta upp en fråga som jag tror är väldigt viktigt för att tänka lösningar. Vi ser ju, vi har väldigt mycket samsyn kring det här.
Men jag är också förvånad över hur trögt det är. Och då vill jag ta upp en sak som är riktigt allvarlig nu. Och det är nedmonteringen av stöden till civilsamhällesorganisationer. Därför att den enda sättet att lösa det här är att vi pratar med varandra. Det är att vi har dialoger. Att vi möts, att vi tar plattformar där vi möts. Så det betyder så otroligt mycket. Allt ifrån GAP och Kompis Sverige och Röda Korset, Röda Barnen och så vidare. Det är ett enormt viktigt arbete. Och det är oftast det som är första steget. Vet ni att när vi frågar, har du någonsin blivit inbjuden till ett svenskt hem? Så svarar 40% att de aldrig blivit det. Då kan man ha bort 18-20 år i Sverige. Aldrig blivit inbjuden till svenskt hem. Följdfrågan, har du själv bjudit in någon? Lika illa där. Därför att man känner inte riktigt självförtroendet för det. Vi måste börja med att prata med varandra. De här lösningarna, det som John Dewey talade om, det gemensam förståelse, det kan vi bara få genom att vi pratar. Så kan vi skapa den gemensamma förståelsen. Önskemålen, ja, men varför har man de önskemål man har till exempel i en familj? Det är också ett samtal. Då måste du ha 3 eller 4 till barn. Du vet att du avstår från möjlighet till utbildning om du gör det. Alltså den här typen av dialoger som gör att man ändrar mindset. Eller föreställningen om att så fort man är mormor så kan man inte jobba någon mer. Jag är ju mormor, säger en del när vi intervjuar dem. Underförstått, då kan jag inte jobba. Då kan jag inte gå kurser och lära mig någonting. För jag är ju mormor. Och då är man 35-40 år många gånger. Så att vi måste ju ändra mindset. Och enda sättet, det kan vi inte göra top down genom att tala om det i dikt. Vi kan göra det i samtal, i dialog. Att ge kunskap i dialogerna. Det är det vi måste göra. Och då är det så viktigt att vi ger rejäla, långsiktiga stöd till civilsamhällets organisationer. Jag ber er jobba med de frågorna, för det är en viktig del av lösningarna. En kort replik på det, Glanna. Jag håller med dig, och det är just därför som vi också, jag ska ärligt erkänna att jag kommer inte stötta alla aktörer inom civilsamhället. Det finns vissa rörelser som är direkt farliga och hämmar integrationen. De ska inte ha en enda krona. Håller med dig om det. Ja, men regeringen har ju satsat enorma pengar för att stötta idrottsrörelsen till exempel, för att de ska ha en starkare närvaro i våra socioekonomiskt utsatta områden så barn och unga får meningsfull fritid. Förortfeminister som organiserar sig i förorterna, de får också extra. Jag önskar att vi kunde ge ännu mer, men jag vill ändå understryka att vi satsar på de relevanta aktörerna som är helt avgörande i det här lokala arbetet, för att en aktör kan inte göra allt. Civilsamhället har ett jättestort ansvar, så mycket mer gärna, men det ska vara till rätt aktörer. Och det här är också apropå, ni tar ju upp det här i er bok, alltså vi måste våga prata om alla samhällsrelaterade problem och inte vara fega för att vi ska bidra till stigmatisering, utpekande och annat. Alltså vi måste förstå de här reella samhällsproblemen. Då måste vi kunna säga att organisationer som motverkar integration, jämställdhet, som bidrar till extremism, de är inte välkomna i det här arbetet, men övriga civilsamhället utgör en otroligt viktig lokal aktör i det här arbetet. Och sen Laven, jag hade tänkt att vara här utan att vara politisk, men allt det du adresserar, det pågår ett arbete nu. Sen tycker jag det blir lite missvisande att hänvisa till Danmark. Danmark har inte så lika stor invandring som Sverige har haft. Alltså vi har 2 miljoner människor som har kommit på väldigt, väldigt kort tid. Vi har inte haft den kapaciteten att ta emot de här människorna för att de ska få en värdig start i Sverige. Och det är klart att vi måste jobba med de problemen som finns här och nu. Och jag tror att det finns ett momentum nu när vi har mindre invandring till Sverige, att vi ska kunna växla upp arbetet när det gäller utanförskap, segregationsarbetet, men också för att titta ny kurs för integrationspolitiken. Tack. Hörrni, mina vänner, klockan har slagit 6 och jag känner energin framme, jag känner också engagemanget. Jag hoppas ni också som följer oss via webben också känner det genom kameran. Men till er vill jag nog säga att nu är klockan slagit 6. Ni har säkert annat att göra också. Fortsätt följa oss på olika sätt, fortsätt följa våra politiker i deras arbete framåt på olika sätt. Och på återseende, tack så mycket för intresset för idag.